olika föremål här som vi kan ha nytta av. Så det vi behöver här alltså, antar jag är en sån här jacka. Vi behöver väl ha en hjälm här och även en ryggsäck. Jag ska se vad det här är. Ja, och skor också. Det kan vara bra att ha, ja. Behöver vi ha flares? Eller kan man ta det? Jo, nu har vi en flare här också. Jag antar att detta är allt vi behöver ha för tillfället helt enkelt. Och så har vi vattenflaska här och allt sånt där. Men då börjar vi väl vår långa vandring då. Okej, så då börjar vi alltså med första hindret. Och det är massa isblock här i vattnet. Och det är rätt så halt här också som ni kan se. Så här, man glider lite grann. Men ja, det går bra hittills i alla fall. Och som jag förstår det är att om man dör så måste man alltså börja om från början. Men jag tänkte visa er lite saker först här innan vi fortsätter. Ni ser här. Här finns olika saker. Hjälm finns det som man kan ha av och på. Man kan ha av och på sin mask, sina glasögon. Sin lampa kan man slå av och på. Och man kan även slå på och av sin lampa. Men det är några viktiga saker sen som man kan ha nytta av när man kommer högre upp helt enkelt. Men nu behöver vi inte ha på sig något sånt än i alla fall. Nu ska jag se, är det här vi ska gå? Jag vet inte riktigt. Men jag tror att det är här och så är det över här. Där finns det också en person som redan har kommit en bit. Så det är ju roligt för han, ja. Och man ska även följa efter de här reflexstavarna om ni undrar. Eller det är mest om man går vilse så att man vet sen vart man ska. Och nej, hopp. Okej, det där var jättefarligt. Vi kunde ha failat där och det kunde ha blivit en kort video. Men vi gjorde inte det så nu fortsätter vi här i alla fall. Vi ska här, ja, okej. Sådär då. Åh, ser ni hörni, isblocken vickar ju jättemycket. Vad är det här? Alltså det är typ livsfarligt att gå här också. Åh, det där var nära ögat. Och sista kom igen. Åh, sådär. Bra. Och du grabben, alltså du är fett låg. Ser ni på hans liv eller? Det är typ på noll. Jag tänkte se en sak hur det ser ut nu när vi tar på oss masken och sånt. Wow, coolt. Nice alltså. Jag tror jag har på mig de här sakerna nu bara för att det ser coolt ut. Och vi märkte även nu att jag har på min keps här också under allting. Så det är ju rätt så kul det. Och nu kommer, oh, okej, okay, kom igen, hopp, sådär, nice, hopp och hopp. Ja, jag undrar om man tappar liv om man faller ner typ lite grann, eller om man dör. Ja, men jag hoppas verkligen nu att vi klarar oss över vattenfallet här. Alltså det, ja, det hade inte varit bra om vi hade fallit ner här. Jag tror inte ens vi hade överlevt då, om jag ska vara helt ärlig va, med er. Men det, okej, okay, bra. Vi klarade oss över, för att tänk så hade någon av isbitarna fallit på oss. Det hade ju gått jättedåligt verkligen. Men ja, det går bra hittills i alla fall. Hopp. Oh, okej, okay, tur. Tänk så hade vi fallit ner där. Då hade vi inte tagit oss upp ens, tror jag. Vad är det här då? Det är bara att gå rakt fram nu, fast jag tror att det är sån här sprickor i backen. Ja, det här. Och jag tror inte att vi vill falla ner här i alla fall. Det hade nog inte gått så bra heller då. Och nu blir det sån här snöstorm också typ. Eller alltså det är så här snö i luften. Men det går bra hittills i alla fall. Så det är nice det. Okej, hörni. Efter en lång springtur ända nerifrån där. Om ni ens kan se någonting. Jag ser ingenting i alla fall. Det är så mycket snö. Men så har vi tagit oss i stegen här då. Jag ska se. Okej, vi måste gå från den här vägen. Så där. Och nu är det bara klättra upp. Och jag tycker även att metallskorna här med issakerna här är väldigt coola. Det tycker jag verkligen att de är. Och vi har ju Sveriges flagga här. Som ni kan se här. Ovanför mitt namn såklart. Det är ett måste. Faktiskt. Okej, nu. Oh, okej. Det här är farligt. Alltså det här är farligt. Vem stoppar upp en sån här ja, men ett sånt här rep här på en expedition. Det, ja, jag förstår verkligen inte det. För jag höll på att falla ner där. Jag ska se. Nu, det är väl bara att fortsätta här antar jag.
Nu ska jag se. Ja, nu kommer det en massa sådana här stegar här igen. De är ju rätt så lätta att gå över, då man inte faller ner på dem. Här, åh oh, nej, den här bron ser jag nog, det har rasat ner träplank. Det känns ju inte säkert riktigt. Verkligen inte. Och nu börjar det bli väldigt farligt här. Oh, okej, okay. Tur. Jag trodde vi skulle dö där då. Men det gjorde vi inte. Nu ska vi väl fortsätta här, antar jag. Hopp. Sådär. Åh oh, nej, nu blir det smalt här. Vi klarar det. Nu hopp där, hopp där, hopp där. Okej, bron här är mycket lättare än isbron där då. Där det föll ner massa, ja men issaker. Så här är det ju bara att hoppa, men vi klarade det. Och jag tycker de borde fixa bron där så att inga personer ramlar ner där. Ja, skulle verkligen inte förvåna mig om någon har ramlat ner här. Okej, okay, nu är vi väldigt högt upp här då, men vi kommer fortsätta sen ännu längre skulle jag nog tro. Men som ni kan se här då, så här nere i högra hörnet, där visas det livet som vi har 100% liv. Här visas hur törstig vi är, vi har 76% törst kvar och även hur mycket energi vi har kvar och vi har 87%. Så jag tycker väl att det börjar bli dags att knäppa en vattenflaska här och börja dricka lite grann. Nam, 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 nam. Klunk, klunk, klunk. Gott, gott, gott. Sådär. Och vi har även en karta här. Och det är den här kartan som jag såg att det inte bara är en bergstopp eller en kamp eller någonting, utan det är tre stycken kampar. Tills vi sen når toppen alltså. Men ja, så vi har en lång väg framför oss, men jag tror inte jag kommer hinna allting i denna video heller. För att vi inte ens tagit oss till första kampen och vi är redan flera minuter in. Oh, hopp, sådär. Det där var nära ögat. Vart ska vi nu? Okej, vi ska dit. Följa efter reflexsaken där. Okej. Nu har det börjat snöa också och nu blev det natt också. Så ja, det är inte så bra för då ser vi inte lika bra. Men jag tycker fortfarande att det är ganska synligt. Okej, nu blev det jättemörkt. Men just det, då kan vi ju ta lampan här ja. Nice, så tur att jag inte glömde bort den. Så nu kan vi ju gå och ja, men se allting typ. Det är jättebra. Jag antar att vi inte ska hoppa ner här utan att vi ska fortsätta här ja. Ja, det ska vi. Här är reflexsaken. Vart? Okej, vi ska hitåt. Alltså om vi ramlar ner här nu hörni, då dör vi ju alltså. Då dör vi. Så det är rätt så farlig expedition som jag har sagt tidigare också. Men vi borde nog klara oss om vi är försiktiga. Det brukar vi oftast göra. Men vad cool jag ser ut alltså. Alltså ser ni här alltså, jag ser fett cool ut. Verkligen. Då ska vi se. Nu är det bara att fortsätta här då. Och gå ner för stegen. Sådär. Vart är vi nu? Det här är någon is tror jag, eller? Vad är det som går här hörni? Ser ni de där sakerna? Vänta. Är det pingviner som går där tror ni? Okej, vi måste gå och kika det. Om jag såg rätt där så var det pingviner alltså. Det var pingviner tror jag. Det är pingviner och här finns det en skylt också med en pingvin där. Jag undrar om man kan röra dem eller inte. Men det är väl bäst att vi inte tar någon chansning. Och här har jag även en flare. Jag tänkte. Okej, det står så här. Använd bara i nödsituationer. Men jag tycker att vi kan prova använda den nu och se hur det ser ut. Så nu ser vi här då. Om den. Okej, nu kommer det upp rök här och sånt. Vad coolt hörni. Verkligen. Även fast att det inte är någon nödsituation så är det verkligen, verkligen coolt det här då. Ja, det är väldigt mycket rök som kommer också. Hoppas ingen tror att vi behöver hjälp nu, för det behöver vi ju inte faktiskt. Vad är det här nu då? Okej, jag stängde av flären där så att. Okej, men det verkar ändå bara vara jag här liksom. Så ja. Vad är det här? Ska man ner i vattnet hörni? What? Vad är det här? Jag antar väl att vi ska följa efter linan här då. Och en pil här nere i vattnet visar också. Ja, då är det väl bara att åka ner i vattnet här då, men. Ja just då, det här är hur mycket syre som vi har kvar.
Men nu börjar det bli väldigt läskigt här alltså, för att vi, tänk så hittar vi ingen utväg. Men jag tror väl att det bara är att följa efter linan här, så kommer vi att komma ut så småningom i alla fall. Men nu är det bara att åka, fortsätta inåt helt enkelt. Wow, det här leder ju ut i havet tror jag. Jag tror att det här är havet. Bara vi inte tappar bort linan här, då är vi helt körda liksom. Okej. Vart? Okej, vänster lite grann, sådär. Jag vill verkligen inte tappa bort linan hörni, så nu måste jag verkligen koncentrera mig. Okej. Kom igen. Och jag tror inte heller vi borde stanna och kolla lite grann. Ja, äntligen. Ja, så nu är vi under havet här då. Under isen också. Nej, men också ska vi ner igen. Kom igen hörni, what? Ja, okej. Undrar när vi är framme, för jag har inte så mycket syre kvar som ni kan se där. Tre stycken syre cirklar kvar. Det är bara att fortsätta här. Åh! Jag ser toppen hörni! Jag ser toppen! Åh! Äntligen! Det där var väldigt roligt, men också väldigt väldigt spännande. Men nu fortsätter vi i alla fall här och hoppas på att vi når vår campingplats snart. Okej. Ja, hörni, vi har nått campingplatsen tror jag, eller? Jag tror det. Det är en sån där signaltorn där. Vi ska kolla. När vi kommer över denna kulle så ser vi. Ja, hörni, vi har nått campingplatsen. Vad nice. Woohoo. Och så kan man även tror jag fylla på så här vatten och sånt här i, ja men i såna här brunnar och grejer. Men sådär allesammans, jag hade tänkt att avsluta denna video här idag från campingplatsen här. Men om ni gillade videon, om vi ser mer av det spelet eller några andra spel, så är det bara att kommentera, prenumerera, lämna en like och allt sånt, så ses vi igen i nästa video. Så ni får det så bra så länge, så hörs vi. Hej då!